Jo, hallå. Hallå där allesammans och välkomna tillbaka hit till en ny video härifrån mig, hockeyprofessorn. Idag så ska vi öppna packs och ja, jag vet att några av er kanske undrar vart tog Hood Champs-videosarna vägen. Och truth to be told, för det första, den stora anledningen, det var att det blev inte riktigt som jag hade tänkt. Jag jobbade hela helgen och jobbade vaken natt och hade tänkt att kunna redigera lite under den tiden, men min bärbara laptop funkar inte riktigt, så det fick inte bli någonting den här veckan. Plus att det gick som det gick förra helgen, och vi kommer kunna se resultatet här när vi går in och öppnar packs. Men nu i alla fall så har vi en ny video. Vi kommer spela Hood Champ till helgen, och vi kommer ju som sagt börja streama åtminstone lite smått på YouTube. För nu börjar det helt plötsligt massa erbjudanden från olika varumärken trilla in, att de vill att jag ska marknadsföra på Twitch. Ja, så vi får se helt enkelt hur det blir. Sak samma. Vi ska öppna packs, sen så kan vi gå igenom läget och hur det ligger till med mitt lag och så vidare. Så vi går direkt över till den här fina skärmen. Ni märker, CCM-kepan är ju på för övrigt, för den gav oss ju tur förra veckan. Och som sagt, true to be told, förra helgen var väldigt frustrerande, eller förra, inte helgen, förra Hood Champs. För ni ser, jag fick bara 11 vinster. Men vi ska bara snabbt innan vi går vidare gå in och kolla här. Nu kan man inte se resultaten, men för motståndarna, alltså vad de fick totalt. Men vi ska se när vi börjar här. Jag börjar med en förlust i overtime, sen vann jag 7-6, förlora, vann, förlora, vann, vann, förlora, förlora. Och fram tills den här, det är alltså 5 matcher, så var det ingen utav dem som hade mer än 3 förluster på alla deras matcher. Så det här med nya matchmakingen, den kan vara jättepositiv för den som är någorlunda, ja, men lite bättre spelare. Division 3, 2. Och när man får spelare som är i division 6, 5. Sen så kan det vara helt förödande, som det var för mig när jag fick bara division 1-spelare, toppspelare. Ja, för det är ju helt random. Så den här helgen var tuff. Och det ser vi på resultaten. Och det gjorde också att det blev lite jobbigt att spela. Det blev inte riktigt lika kul. Men de vinsterna vi fick, då vann vi ganska enkelt oftast. Och just det, sen fick vi Edholmen också. Varför står ni här som svenska mästare idag? Nej, men vi har jävligt kul tillsammans. Ja, han har vunnit ESL och sådär. Så, ja, det var en speciell matchmaking. Det var det. Och vi skippar helst att visa det. För jag var bara frustrerad och släppte in skitmål. Ja, nog om det, nu öppnar vi packsen. Så det är då som förra gången, så vet ni, vi får ett Jumbo Premium Players Pack. Den här gången, det är alltså 20 spelare, 5-80 plus. Sen får vi 5 stycken Hood Champions Collectibles. Och det var det jag siktade på när det hade gått som det hade gått. Och åtminstone 11 vinster. Och det tycker jag att alla ni ska satsa på. För vad händer då? Jo, då får man 5 Collectibles. Och 5 Collectibles, det ger ett Ultimate Choice Pack som vi ska öppna nu. Men vi ska gå in här. Och som sagt, får du 5 stycken, då kan du göra ett sånt här varje vecka. Alltså fördelen, får man mer, får man 13 vinster, ja, då får man också 5. Du får ett litet bättre pack till. Får du 15 vinster som vi fick första helgen, då får du en extra, och den är perfekt att kunna lämna in lite power up collectibles. Eller om man vill köra en vecka, alltså man sparar 4 veckor och så får man ett ultimate pack också. Så det är mina tips och tricks kring det här, men vi ska göra en sån här i alla fall. Det ska vi också göra. Får vi se vad vi får. Nu ska vi snacka som sagt lite om laget och så vidare. Och så imorgon så kommer det Rivals Rewards. Jajamän. Och då gör vi redo laget för Hood Champs också. Beroende på vad vi får här och vad vi kan sälja och inte sälja. För jag håller på att sälja lite spelare, men det verkar inte som det funkar så bra. Saksamma, nu tar vi det här. Får vi se om vi får någonting. Det är 5 stycken 80 plus i det här alltså. Och just nu så får vi vår första där, en Backlund. Eller rättare sagt minst 5 stycken. Och nu har vi fått, på 4 kort har vi fått 2. Nu har vi fått 3. Så det är inte så stor chans att det är något bättre. Ja, vi får en Jan Kovar. 94 pannor. Ja, för att vara 81 ratad är han bra, men han är inte bra ändå. Nu kan vi inte förvänta oss något mer 80 plus. Och det var inga bra 80 plus. Men vi får ju hoppas att det blir någonting. Det är ju coins i alla fall. Ja, vi får en Niederreiter, en 81. En Slavkovski. Hans sånt
fantasy, game day fantasy, matchdags fantasy är riktigt, riktigt bra. Det här var inte riktigt lika bra, det kortet. En Miller 83. Ja, det är inte speciellt mycket coins i det. Pasternak också. Lite värde är de, lite värde. Vi ska göra så vi skickar alla till Trade Pile. Och nu kör vi ett Ultimate Choice Pack. Det bästa och det bästa. Och första 81, Kirby Dash. Han hade ju ett bra kort förra året som var riktigt bra. Och det kom väldigt tidigt. Men just nu så är han nog inte så bra. Men vi tar honom och så för det NHL-spelare. De borde faktiskt göra något med damspelarna så att de har ett värde. De säljs jättebilligt alla spelare nu. För de är inte riktigt användbara i spelet för att de är små. Mindre tillväxten och ja, det går inte att lämna in dem i något sätt som är värde. Så nej, det får man tänka på. Men vi tar Camp givetvis. Nu får vi se det andra rundan. Kan vi få något ännu bättre? Stiltse. 81 är bara. Vad är det här? Vad är det här för skräp? Vi har redan en Stiltse, så vi tar en så. Okej, den här rundan fick jag bäst på förra gången. Men kom igen. Vad är det här för skräp? Det här är ju riktigt, riktigt dåligt. Än så länge har det varit det sämsta någonsin. Men vi har en runda kvar. Kan det bli något bra utav det här? Vi får hoppas på det. Kom igen nu. Oh, så svår. Fake! Tänkte jag säga, men i och för sig, alltså det är ju en, jag vet inte vad han kan gå för. Det är ju ingen användbar målvakt, men det är en ikon och de går för mer rent generellt. Så, nej, vi får se. Den blir jätteintressant att kolla. Nu då. 83 Jerry. 83 Lindholm. Det såg intressant ut. Sista då. Kom igen. Nej. En tjej till. Så. Blev inte så jättemycket värde, tror jag i alla fall. Men vi ska skicka allt här till Trade Pile. Så ska vi se här, för det kan faktiskt vara att 86an är lite coins ändå, men det är inte så stor chans. En 86a är åtminstone 20k skulle jag väl säga. Nu kan jag jättefel, men vi ser, vi har en Ovechkin här vi ska sälja, vi har en Kessler vi ska sälja, vi har en Crosby jag försöker sälja. Jag hade tänkt att köpa en Theodor Lennström, hans fantasykort, för jag tror att det kommer bli 99 ganska fort. Med den formen han är i. Men här har vi i alla fall Terry Shaw. Pepperi. 30k, 18. Ja, det var inte något vidare, men 20k kommer jag kunna få för honom. Och Lindholm kanske man kan få en 5k för, möjligtvis. Typ. Så det var inte jättemycket coins. Men det blir 20 plus 15 åtminstone. Ja, säg att det blir 60-70k åtminstone, tror jag, om jag säljer allt. Så här ser laget ut just nu i alla fall. Jag har inte riktigt uppdaterat er än. Och ni som bara har kollat på YouTube, ni har inte en aning om vilken superspelare jag har signat som ska in i laget. Som kommer spela där eller där. Jajamän. Helt fantastiskt. Världens bästa hockeyspelare genom tiderna. Men det tar vi inför Hurt Champs. Ja, så det blir en liten mystery vem vi har där. Men i alla fall, vi ska försöka sälja de här spelarna och visa. Säg att vi kan få åtminstone, vi kan nog komma upp till en 400-500k som vi ska in med spelare för. Vi har haft Ovechkin här, vi hade Crosby testet också 87, men nej. Det var inte så bra, med och vi packar Jack Hughes också, som faktiskt det är helt okej, men så här ser laget ut i alla fall. Makar är inne. Makar kommer jag kunna uppgradera också. För två power-up collectibles. Jag vet inte när jag gör det. Men för han får ingen bättre i snabbhet. Han blir bara bättre på allt annat. Så det går att vänta med honom tills han får en nivå till. Men så här ser laget ut. Vi packar en pullock också. Som vi kör just nu. Så det här är ju bara untradable-spelare. Mer eller mindre. Eller ja, det är bara det. Det är bara det. Och vi fick Teravainen. Så vi ska sälja alla de här. Så får du se imorgon. När vi gör den videon, vad vi kommer ha för lag. Men annars då, för att uppdatera lite. Jo, vi spelar Rivals. Och igår kom det en uppdatering. Och efter uppdateringen förlorade jag allt som det alltid är när det är en ny uppdatering. Oh. Men vi lyckades få, tror jag i alla fall, Diamond på den. Trots att jag förlorade alla matcher. Jag vet inte, men jag låg
1500 poäng kvar tills det var någon timma kvar på det där. Och nej, uppdateringar är inte riktigt min grej. Det ska jag be att tala om för er. Vi går över till fullscreen nu istället för nu bara ord. Bajs, jag tänkte säga, det är inget fint ord. Men saksamma. Här är i alla fall videon. Här är i alla fall det jag fick ut utav den här videon. Och som sagt, det ska inte ta så här lång tid mellan videos normalt sett. Men tyvärr så blev det som det blev. Och ja, och jag kände i måndags när jag hade gått av arbetet att nja, alltså jag måste ta det lugnt nu. När man jobbar vaken natt jobbar man mellan 8 och 8 ungefär. Och så har jag en timme hem så jag gör inget annat än att sova. Och så är det svårt att sova ibland. Och speciellt i den här nya lägenheten för det är så mörkt när jag kommer hem. Och så. Men jag bara snackar skit. Det var för länge sedan jag gjorde det här nu. Det var ju en hel vecka sedan. Typiskt. Men jag hoppas att du uppskattade videon och jag hoppas att du kommer att kolla på nästa video. Och för att göra det så hoppas jag dessutom att du prenumererar på kanalen, gillar videon och så skriver du någonting. Jag vill gärna ha reda på vad du fick i ditt pack. Men fram tills nästa gång så får du ha det gött så hörs vi. Hej!